Viene nada, ¿verdad? Det står en flicka och drömmer sig bort och hon samlar liv. Det står en pojke och drömmer tillbaks och han struntar i om han inte kan få det. Hon drömmer om igen. Jag ville känna bägge två men jag såg att det inte gick. Så jag valde bort pojken, förtjänade det jag fick och det jag förlorade. Jag tänker om igen. Men om jag plockar ner en liten bit och kallar den för kryptonit och ger den till en flicka som är stöd, ja, då kan ingen någonsin hindra att jag gräver ner mig som en skatt och ger den till en flicka som är stöd. Hela världen färgas grön och jag tittar på. Där står en flicka och drömmer tillbaks som färgas grå. Fast jag inte kan se den. Allt målas om igen. Så jag ger mig ut bland gröna träd och plockar ner alla frukter jag kan se. Behöver fler, gör om det imorgon. Jag gör det om igen. Kryptonit och ge den till en flicka som är stark. För då kan ingen någonsin hindra att jag gräver ner mig som en skatt och ger den till en flicka som är stark.